Hej på er och välkomna till en ny video. Och den här videon är i ett betalt samarbete med Lego-gruppen. Och idag så ska vi göra 3 stycken olika projekt till hemmet, varav 2 stycken är helt DIY, för att liksom piffa upp min lilla tillvaro här hemma. Och alltså jag är så taggad på det här. Och alltså jag sitter här med ett hav av alltså Lego-klossar. Alltså I'm not kidding. Här har vi Lego Classic. Här har vi liksom hur mycket olika färger som helst. Jag älskar ju färg. Ja, hur många bitar var det här? 1500 bitar, okej. Okay. Nästa är 850 bitar. Då har vi också Lego Classic med massa färger. Och sen så har jag också det här från Lego Friends. Det är ju redan ett set liksom. Men vi kommer använda massa av de här detaljerna, liksom blommorna, för att dekorera ett av DIY-projekten. Så där har vi den. Och sen så har vi också den här Lego Creator, som är en vattenkanna. Fast den här är 3 i 1. Så att ni ser, här har vi liksom Lego-kannan. Det kan vara en liten, alltså, stövel. Och sen så här 2 stycken fåglar. Men jag vill ju supergärna göra just den här Lego-kannan som en dekoration här hemma. Och jag är så taggad, så jag tycker vi tar och sätter igång med det här. Okej, så det första DIY-projektet vi ska göra, det är en nyckelhängare. För att liksom när vi kom innanför dörren, vi bara slänger våra nycklar någonstans. Och då tänker jag att då hade det varit kul att bygga en liten upphängning som man sätter på väggen, där man liksom, när man kommer in då, så kan man hänga upp sin nyckel därpå. Så då tänker jag liksom att vi ska sätta den typ här någonstans. Det är ändå en liten unik grej liksom, och det är lite kul, och så är det färg och så här. Det är ändå lite karaktär, och visa min karaktär kanske. Så då har vi ju då den här och den här lådan full med legoklossar. Så jag ska ta och öppna båda de här. Och jag behöver leta fram lite olika bitar för att påbörja det här, tänker jag. Jag har liksom en vision i huvudet, men jag behöver se bitarna för att få det att flöda, tänkte jag säga. Och här har vi en sån här platta, för det är den här jag tänker att vi ska använda. Och så ska vi typ bygga en hylla här på något vis. Och så kan vi bygga lite roliga grejer på den. Och sen så sätter man liksom fast sin nyckel här på, helt enkelt. Och gud vad fina färger, alltså de är verkligen alltså pastell. Nu tar vi och sätter igång. Vi har den här då alltså. Sen så ska jag ta de här 2 och göra till en hylla med sån här, så att man sätter liksom så att det fäster, så att det blir liksom en hylla här. Och sen tänker jag då att på de här ska vi bygga lite växter och sånt här. Och sen så har vi bland annat alltså såna här söta fjärilar som vi ska fästa här på bakgrunden. Alltså det här kommer bli så himla gulligt. Vi har även såna här små staket som jag tänker vi också ska sätta. Alltså det här kommer bli så bra. Jag vill i alla fall att på den ena så ska det vara lite gulliga staket. Kolla. Alltså tänk här. Sen fäster man så här. Jag tänker något, alltså sånt här typ. Och sen så har vi de här klossarna som man fäster liksom en nyckelring i. Så hänger man liksom på den här. Okej, nu behöver jag kanske flytta höjden lite. Men alltså så att ni fattar poängen liksom. Att man hänger sin lilla nyckel där och så hänger den ner här. Alltså så fint. Make some room, cause here I come. I'm a force, I get it done. Ain't no rest until I won. When it's said and done, I'll be number one. I thrive under attack. Never quit and never have. When I'm hit, I never crack. Knock me off on my track, I'ma keep coming back. I can't stop, I won't stop. Until I reach the very top. I can't stop, I won't stop. I'm on a roll. Titta vad fint det blev. Alltså jag är skitnöjd. Så det sista vi ska göra är att fästa nyckelringarna i de här. Alltså det här kommer bli så fint. Och jag menar min hall, alltså den är ganska så opersonlig egentligen. Det ger lite mer personlighet att sätta upp något lite kul liksom på väggen. Alltså titta. Så tar man helt enkelt och fäster den här nere. Så har man en liten nyckel. Nu när vi ska sätta upp den här på väggen så har jag såna här tavelupphängare. Det blir smidigast att fästa då, tänker jag. I'm unstoppable, so phenomenal, I do the impossible. Yeah, I'm unstoppable, so phenomenal, I'm gonna do it again, it's just who I am. Nu har vi tagit
tagit oss till mitt kontor. Och här inne spenderar jag mycket tid med att redigera och fixa med annat jobb. Men det enda är att det är väldigt liksom sterilt här inne. Det är beige och liksom så. Och jag vill få in lite mer färg och något liksom kul här inne. Och jag gillar ju att vara kreativ. Och då tänkte jag att okej, okay, men det hade varit kul att ha en vas här inne. Och då tänkte jag, men då kan väl jag göra den av legoklossar helt enkelt. Så det är precis det vi ska göra. Jag har en bunke här fylld med massa olika roliga färger på klossar. Och nu ska vi helt enkelt göra en vas. Jag vet inte riktigt hur jag ska göra, men jag tror att jag ska börja med att ta upp lite färger. Så nu ska jag börja med bara att fundera ut hur stor den ska vara. Så jag tänker typ den här sizen, så bygger vi uppåt med massa roliga färger, tänker jag. Jag tycker verkligen att det är liksom väldigt harmoniskt att sitta och bygga så här med klossar. Och man kan verkligen få liksom det kreativa utloppet som jag har ju verkligen det, att jag så här gillar ju så oerhört mycket att vara kreativ på alltså alla möjliga olika sätt liksom. Då blir det lite kul också att få in det liksom i mitt kontor då, där det då som jag sa är liksom rätt sterilt liksom. Att såhär, ja, vart är min karaktär här inne? Det är precis det jag håller på att bygga. Det är så gulligt. Det här kommer bli så himla bra. Ta supergärna och kommentera om ni vet något annat roligt, kreativt sätt man kan använda legoklossar i hemmet. Nu gör jag exempelvis då den här nyckelhängaren, den här basen. Men alltså det finns ju så mycket annat kul man kan göra. Den här gick så snabbt att göra. Alltså kolla vad söt, en liten vas. Och jag ska faktiskt ta och hämta lite blommor. Inte vilka blommor som helst. Och sen ska jag placera ut det här. Alltså det kommer bli så fint. Först placerar vi ut vasen. Titta. Sen har vi legoblommorna som man kan sätta i här. Alltså kolla vad gulligt. I'm on fire, watch me burn. Go on doubt me, live and learn. And no wins I didn't earn. Cause I got the fight, cause I got the courage. Every stumble, every low. Got me here and now I know. Must be destined. Så det sista vi ska göra idag är den här legokannan. Och som ni ser här uppe så är det ett fönster. Och jag tror och tänkte liksom när jag såg den här att vore det inte lite kul att bygga den här och sätta i fönstret tillsammans med en växt, i och med att det är liksom en vattenkanna, ni förstår. Så att det kommer bli så himla gulligt. Så precis som på samma sätt jag gjorde när jag byggde kameran, så får man ju liksom med 3 stycken olika såna här manualer beroende på vilken man vill göra. Så då är det viktigt att spara de alltså resterande bitarna som inte används, för att sen kunna bygga om till någon av de andra. Men vi ska ju göra den här. Och det är verkligen bara 3 påsar. Perfekt ju. Vi bor ju inte jättestort. Jag skulle ändå säga att vardagsrummet är favoriten av rummen liksom i mitt hem. Det är ju liksom en öppen planlösning, vilket gör liksom att det är ju alltid här man hänger också. För jag menar hallen, ja, man kommer in i hallen och sen så gör man ju inte så mycket mer där. Och kontoret, men jag spenderar ju liksom mycket tid där. Men just eftersom att vardagsrummet och köket är ju liksom sällskapsrum, att det är här man hänger på kvällarna eller står och lagar mat och äter vid matbordet. Alltså det blir mer liksom det här comfort hänget här. Det är ju liksom här man slår sig ner på kvällarna och sätter mig och läser en bok och sådär liksom. Men man vill ju liksom piffa till alla sina utrymmen med lite så här roliga saker som liksom får fram ens personlighet och sådär liksom. Så därför tycker jag att det är kul med, ja men typ exempelvis det här att göra en liten vattenkanna, ställa i fönstret. Då blir det liksom så kul om någon kommer hit och bara så, ah men vilken rolig grej liksom att du har den där. Det ger mycket till hemmet tycker jag. Glow like the diamond I am, I will and I can. Alltså det blev verkligen så fint. Det har varit väldigt kallt i det här fönstret tidigare, men den här lilla kannan livade verkligen upp det. Och jag gillar växter och därför blev det så kul att ha den där också. Yeah,
verkligen så himla fint med alla de här tre grejerna. Vi har ju då som sagt nyckelhängaren, vi har vasen och den söta vattenkannan som står i fönstret. Man behöver liksom inte bara köpa ett Lego-set, utan man kan ju faktiskt göra väldigt mycket med bara Lego-klossar. Men hörni, glöm inte att kommentera om ni har någon annan smart lösning man kan använda Lego-klossar i hemmet. Någon smart lösning eller något sånt där. Tusen tack hörni för att ni kollar på den här videon. Glöm inte att gilla och prenumerera. Så hörs vi helt enkelt i nästa video. Hejdå!